För den här låten, den handlar precis om den där jävla kicken man får av saker och ting man gör i livet. Så bara kicka igång den, så du bara känner så här: nu jävla, den här dagen är min. Jag må vara bakis, jag må ha försovit mig, jag må ha glömt att ladda mobilen. Skitsamma, med den här dagen är min, för jag har fan kicken här inne. Så nu jävla delar vi med oss. Här kommer en låt som kommer på nästa skiva. Kicken!